Vilket är? Det är så stört. Det är bättre. Ja. Och greja. Ja, det är det. Om man grejar så, rätta honom lite framåt och sen möter du upp igen. Då får du liksom vara lite snabb där och bara kicka till honom lite. Ja, det är det. Du får rätta till galoppen. Och så är det inneträcket! Come on.